Hej allesammans, idag ska vi öppna en adventskalender som är helt ny för mig. Och det är 12 dagar av Sigma. Och den här kalendern är så vänligt donerad av min vän Angelica Nyqvist. Ni känner den här på YouTube. Och hon sa det, ska du inte öppna den på din kanal? Och jag sa, snälla bubbis, det gör jag gärna. Så att hon har bidragit med den här. Hon fick den i PR och kände att kanske att den får ett bättre hem hos mig. And she's damn right, I'm very excited. Jag älskar Sigma. Har man varit här any amount of time så vet man att jag älskar Sigma. Jag har, nu är typ alla mina penslar smutsiga här bredvid mig, men jag har oändligt mycket Sigma penslar. Och några av mina absoluta favorit och mest använda penslar kommer från Sigma. Sminket har också nyligen kommit till Sverige och det är Kix bara, tror jag, som säljer Sigma i Sverige. Men penslarna, alltså sminket, penslarna går att få tag på lite överallt. Jag kan säga rakt upp och ner nu att den stora fluffiga E40 eller E38, om du har lite mindre ögon än vad jag har, alltså lite mindre eyelid space, och E25 är penslar som vi alla borde äga i vår kollektion. Och gör du inte det så gör du någonting fel. Men, nu ska jag öppna den här. Jag kan ju hoppas att någon av dem är här i. För att jag gissar ju att det måste vara någon typ av pensel här i. Så som sagt, jag vet inte exakt vart man kan köpa den här. Men på Sigmas hemsida antar jag också skickat Sverige. Det går säkert på något sätt. Jag har ingen reklamlänk till den här. Men jag gissar att Sigmas hemsida skickar till Sverige om man är jättesugen på den här. Och jag vet inte heller tyvärr vad den kostar. Jag kunde ju ha tittat på det här givetvis innan jag började spela in. Men jag blev lite fivrig. Okej, låt oss börja. I lucka nummer ett, det här är en pincett kind of kalender. Jag tar fram ett verktyg, det är ett stort berg med saker här framför mig. Och det här är ju som sagt två luckor. Åh, jag tror att vi har en Sigma E25. Det här är E25, kolla, det här är, just den här goldhandeln är väl för kalendern. Men det här är det jag menar då, att det här är en, jag ska hålla framför mitt ansikte så ni får lite fokus. Det är en platt pensel som du kan packa på saker med, som är fluffig nog att du kan blända ut med. Den här har jag, jag har väl en här kanske. Det här är en E-Sigma 25, ja, oh, den är identisk. Åh, oh, I love this for us, jag älskar det guldiga handtaget. Super super fin, det här är världens bästa pensel. Den här behöver alla människor som gör någon typ av ögonskugga. Jag hade kunnat göra hela den här looken som jag har på mig idag med bara den här, om det hade varit en challenge. Jag älskar Sigma E25. Och Sigma gör otroligt hög kvalitet på sina penslar. Och de är inte speciellt dyra. Med det sagt så är de inte lika billiga som om du köper ett fullt set ifrån någonting. Sigma har också set dock. Den här kanske kostar på svenska marknaden 125 kronor. Men det finns ju alltid, nu vet, 15-20-25% rabatt överallt. Så Sigmas penslar, fenomenala. Jättekul att det är just en Sigma E25 som kommer i lucka nummer ett. I lucka nummer två så har vi, åh, eyeshadow base primer. Och det här är, jag undrar vilken färg. Ah, det här är en skimrig färg. Då är det här typ mer av en bubbly, av en krämskugga tror jag. Det står eyeshadow base primer, men jag skulle säga att man kan använda den här mer som en skugga då. Jag vet att Angelica älskar ögonbasen, alltså i typ en mer hennes hudton, om ni tänker. Och jag vill att testa den här, så den här kommer definitivt ta kvar. Det här är också en perfekt typ av produkt om man vill använda för att skära ut cut crease. Det har jag sett på social media. Och så är det en liten sharpener i botten, det älskar jag. Älskar, gud vad roligt. Och full size, oh, exciting. Lucka nummer tre, oh, den är stor. Ja. Vi har en sån här jätte, alltså den ser liten och fjantig ut. Men det här är ett fenomenalt verktyg när du tvättar ansiktet, nej, när du tvättar borstarna. Då lägger du den här i handfatet, den har som små sugproppar. Jag har en sån här sen tidigare. Och sen så tar du lite tvål och sen här i, så att man liksom har så, och då behöver man inte hålla på i handen eller någonting annat. Mycket mer skonsamt och det går mycket mycket mer fortare. Jag har också en handske från Sigma som jag absolut avgudar. Så den här är skitbra om du inte har en sån tidigare. Man kan också hålla i den om man vill göra det så, men den sitter jättebra i handfatet. Superkul! Lite jobbigt tycker jag, det här är ju väldigt, det blir väldigt lax, men det är plast i hela insidan. Sån här typ, inte frigolit, men ni vet, sånt. Och det har vi lämnat bakom oss, det vet ni, vi har pratat om förut i kalendrar. Vi vill ha papp helst så vi kan återvinna ordentligt. Men det här är ju ett väldigt amerikanskt märke. Eller är Sigma amerikanskt, men det är väldigt stort i USA. Och jag antar att, gud, jag undrar vilket land Sigma är ifrån. Jag antar att de kanske inte riktigt har samma tänk, för att jag har tänkt på det väldigt mycket när vi öppnat kalendrar. Att kalendrar som är beställd utomlands ifrån är oftast inte lika hållbart tänkt själva kartongen som en svensk kalender. Men det är okej, okay. Det går ju ändå att återvinna.
Sen har vi en, Sinuosity Lash, så säger man inte, men det är en svart full size mascara. Jag har ju testat, jag fick lite smink från Sigma som Angelica hade i dubbletter, eller så. Eller om det var något så här typ väldigt neutrala färg som inte hon kände att hon ville ha i somras. Och jag har hunnit testa en del, eftersom inte jag gör så jättemycket vanliga videor just nu, utan jag gör lite content på TikTok, Instagram och så. Så har jag liksom inte hunnit recensera någonting åt er. Men jag har testat flera av mina paletter och det, eller paletterna som jag fick, och de har jag tyckt jättemycket om. Så jag ser jättemycket fram emot att göra, testa mer Sigma smink. Och vill ni se någonting speciellt, då säger ni det, så köper jag hem det och så testar vi. Nu när Sigma finns i Sverige så är det extra roligt på Kicks liksom. I lucka nummer 5 så har vi en lipgloss. Det här är, nej, det här kanske inte är lipgloss. Det här är nog, jo, lipgloss i Passionate. Mm, det här är ju jättefin färg. Lite mörkare berry, och det ser också ut att vara en full size. I love that for us. Vi har kommit snart halvvägs, och hittills är det väldigt, väldigt lovande. I lucka nummer 6 så är det en penna, tror jag. Oj då. Nej. Jo, det är det, men jag får inte, den här dog. Oh, ja. I den här så är det en long wear eyeliner pencil i Wicked, som jag antar är svart. Det är en gelpenna i svart, och även den här är full size. Alltså, jag älskar det. Jag älskar när vi får bra valuta för pengarna. Jag undrar verkligen vad den här kostar. Jag blir jättenyfiken nu på egen maskin. Ska vi bite the bullet mitt i den här videon utan att pausa? Sigma, vad heter den? 12 days of... Off Sigma. 12 days of Christmas kom upp på den. Nu ska vi se. Okej, den här kostar 1000 spänn. Eller faktiskt inte riktigt, för dollarn är ganska låg, eller väldigt låg just nu, typ 6 eller 7 kronor bara. Och den kostar $100, punkt. Och valuet är $185, så ungefär dubbelt så mycket. Så det tycker jag hittills ändå är ganska schysst. Svenska mått mätt, vad de här produkterna skulle kosta i Sverige, alltså mascaran, eyeliner och så, då tror jag vi redan är i hamn för en stund sedan. Så det känns kul. Och som sagt, bara den här guldiga E25-man, it did it for me. I love that. Lucka nummer 7 har vi här borta. Kom igen, den är för fin. Nej! Vad är det här? Lägg av, jag har fått en spatula. En plast. Why? You were so close to success. Den här är också jättevacker. Och det är en S02 spatula, så det är en liten silikongrej. Det finns användningsområden för en sån här, tro mig. Men undrar när den här går att skära ut cut crease med. Jag kanske inte ska knock it till I try it, but... Jag hade hoppats på en E40. 8, det är en stor här borta. Nej, det här är inte bra, Sigma. Inte alls. Det här är en pappförpackning med 100% liquid blush. Brush cleanser. Mm. I en stor lucka också, där man trodde att man var lycklig. Man trodde att man var lycklig. I lucka nummer 9 nu då. Oj då, nu ser jag sönder hela inredningen. Nu har jag gett upp. Vad har vi fått här där? En liten tub av något slag. Conditioning lip mask. I love that. Åh, det är med en sån här härlig metall applikator. Hyaluronic acid, vitamin E och jojoba oil. Nice. I will keep that. Jag kan säga att jag tror att jag kommer behålla allt hittills. Faktiskt. 10. Var det där 9? Ja, 10 då. Då har vi 3 luckor kvar. En penna till. Då är väl det kanske en läpppenna, ja, eller? Nej, vi har fått en Prime och Control Brow Wax. De här har jag hört om, men jag kommer inte ihåg vad folk tyckte. Jag gillar den här typen av penna. Anastasia har en jättetrevlig, Fenty's älskar jag, Brow MVP'n. Och det är alltså ett vax som man drar i hela och sen borstar man dem på plats. Superkul, också i full storlek. Lite förlåten är ni, men inte helt. 11 eller, vad letar jag efter? Där. Det är en pensel till. Ja! Är det 338 eller? Ja, det här är alltså 38 som jag pratade om tidigt, diffused crease. Och det är alltså precis som E40, men den är lite, lite mindre. Och jag tror att det är den här, och då menar jag att den är inte jättemycket mindre. Jag ska se ifall jag har en ren. Är det här? Nej. Jag har nog inga rena bara för det. Jag känner direkt på hårstråna vilka det är, men... E40 är bara lite, lite, lite större än den här, men det är en perfekt blending brush. Alltså, de är perfekta till allt. Älskar denna. De här två, det här är allt ni behöver. Den här och en platt pensel, då är ni liksom set for life. De här är så jävla bra. Och jag älskar som sagt den guldiga färgen. Det gör mig jätteglad. Ska vi se om det är papperspack i sista lucka nummer 12 då? Eller om vi kan förlåta dem.
Oh, okay, you are a little bit förlåten. Den här kommer jag inte behålla, för den här har jag fått av Angelica. Den här hade jag bara på mig, på mina ögon häromdagen. Det är Spicy Eyeshadow Palette och det är en full storlek och den är jättefin. Alltså jättefin, verkligen. Bruna, de är lite typ rödbruna. De är inte jättevarma, men de går liksom lite mer åt nästan lite lila bruna. Superfina på mig. Älskade denna. Alltså så fin. Och skimrarna också jättefina. Så det var den här kalendern. För det första, tack igen Angelica. You are a true friend. De hade nästan blivit förlåtna. De hade fått ett utmärkt betyg faktiskt om vi inte hade fått den här. Det är inga konstigheter att vi får en sån här grej i kalendern. Alltså noll, för det här är en av Sigmas bästsäljande grejer. De här typ av plattor och rengöringar. Och den här rengöringen är jättebra. Men att få ett papperspack i en 100 dollars adventskalender när det bara är 12 luckor. Hell nah. Med det sagt så är allt... Jag slängde iväg lipglosset, men allt det andra är fullstorlekar. Det är två av mina absoluta favoritpenslar. Jag tycker att det här är en bra kalender. Alltså jag gör det. Bra blandning av grejer. Ja, jag tycker att den här är jättebra. Jag tror att jag kommer behålla i stort sett allting. Kanske inte den här, fast jag skulle vilja testa om den här spatula-grejen är bra för cut crease. Det här lilla provet är väl knappt värt att tänka på, men jättefin kalender. Så tack så jättemycket för den. Jag hoppas att ni tyckte att den var rolig. Det finns som sagt att köpa på Sigmas hemsida i alla fall. Skulle den mot förmodan dyka upp någonstans, du vet, typ Beauty Bay, whatever, där jag har en reklamlänk, då kommer jag lämna den här redan först. Då är det bara att kika på den. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera. Och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!